Hej och välkommen till min första video av min kanal. Idag tänkte jag att vi skulle skriv gärna i kommentarerna vad jag ska göra. Jag vet ingenting, jag bara gjorde den här videon för jag gjorde den. Om jag stänger av nu, kommer ni vara kvar? Avslutar ni någon gång i framtiden? Och den här grejen kommer antingen vara sådär konstig eller något sånt. Okej, men nu kör vi igång. Nu drar vi av det så. Kanske ska jag göra så att vi lägger ner det. Nej, vänta, vi lägger inte det. Jag håller på att filma på min mobil nu. Jag lägger er. Då ska ni titta med. Vänta här. Okej, det var så fast ingenting roligt. Okej, men om ni inte gillar den här videon, eller jag tänker ju fortsätta. Ingenting som jag kan göra. Jag vill spela in video. Men tack för att ni tittade på den här videon. Den dåliga videon. Så kan vi syns vi i nästa video. Så, då säger jag bara en grej. Så säger jag bara, tjingla.